Jag kommer att berätta om två olika personer som flytt från två olika fängelser. Den ena var den första som rymde ifrån Alcatraz. Den andra personen rymde från ett säkert fängelse i Monaco. Så låt mig ta detta ifrån början. Glöm inte att gilla videon och prenumerera. Tack, du är bäst. Monaco är en plats som ligger vid gränsen mellan Italien och Frankrike. Och det är en väldigt liten plats och de har bara ett fängelse. Och där brukar de flesta rika människor hänga. Och denna historien, den handlar om Ted. 1999 så arbetade han för en biljonär. Och hemma hos biljonären, där startade en brand i hans hus. Och det var på grund av några stycken inbrottstjuvar ville ta koll på biljonären. Och Teds jobb, det var då att skydda honom. Så när Ted väl skulle skydda honom så blev han knivhuggen. Och då kom Ted på en plan som han måste testa. Han tog då en papperskorg och tände eld på den. För då skulle brandlarmet tjuta. Och då skulle troligen rånarna bli rädda och sticka därifrån. Och det fungerade. Så de stack ju därifrån. Så både polis och brandmän kom dit för att, ja, de då skulle undersöka. Men de gjorde ingenting åt saken när de kom dit. Brandmännen, de släckte ju såklart elden. Men polisen gjorde ingenting. Men tyvärr så dog sjuksköterskan och biljonären som var inne i huset. De hade då dött utav röken utav elden. Och det var ju väldigt nära att Ted också dog. Och Teds fru blev ju väldigt orolig. Så hon reste ner till Monaco för att, ja, kolla hur det med honom. Men i och med de två dog utav röken så var det ju Ted som fick skylden för deras död. Så rättegången höll på i över 3 år. Och enda anledningen till att han fick fängelse, det var för att poliserna hotade hans fru. Om han inte erkänner detta så kommer någonting hända hans fru. Så han fick erkänna fastän han inte hade gjort fel. Utan han hade bara gjort sitt jobb. Men det gick lite snett. Så nu skulle han få sitta inne i 10 år. Så 2002 sattes han i fängelset i Monaco. Och det var ju då det enda fängelset som fanns där. Och just detta fängelset, det var väldigt bra för de kriminella tyckte Ted. Men för han själv så var det väldigt psykologiskt jobbigt. För du fick bara sitta i din cell. Du fick aldrig prata med någon annan i fängelset. Alltså de som då satt inne i fängelset också. Så du var nästan alltid ensam med dina tankar. Och som alla andra fängelser så ska ju detta vara omöjligt att komma utifrån. I och med det var så pass litet fängelse så skulle någon försöka så skulle vakterna märka det direkt. Men Ted tänkte motbevisa detta. Så han började planera med hur ska jag nu lösa detta? Men han insåg att han behövde hjälp utav en annan fånge. I och med de aldrig fick träffas så blev det ju väldigt svårt. Men då tänkte han dela cell med en annan. Han berättade då till vakten att hans vän mådde väldigt dåligt. Han var väldigt deprimerad och det kunde vara väldigt farligt för honom. Så Ted berättar detta till vakten och ber honom om att vi kan få dela cell. För då kunde ju Ted ha koll på honom. Och vakten tyckte detta var en briljant idé. Han tyckte Ted var en väldigt fin människa. Men han fick svälja sitt dumma val senare. I alla fall så skulle de nu samarbeta med att fly därifrån. Deras plan, den var egentligen ganska simpel. De skulle klättra ut ifrån rutan och hoppa ner och sticka därifrån. För att kunna göra det så behöver de verktyg. Så Ted skickar ett brev till sin syster som bodde i USA och han ville då ha en bibel utav henne. Och inne i bibeln så la hon 4 stycken bågfilar. Inte hela verktyget då utan de klingorna som man då sågar med alltså. Och anledningen till att de fick igenom bibeln, det var för att en präst besökte dem varje vecka. Och just denna prästen hade en pacemaker. Det är då en grej du har här vid hjärtat. Den hjälper till att pulsera ut blodet i kroppen. Och så att hjärtat inte slår för sakta.
Så när prästen gick igenom metalldetektorn i fängelset så reagerade den. Men vakterna, de trodde bara att det var hans pacemaker. Planen funkade utmärkt och nu kunde de påbörja flykten. Så de började med att såga gallret som var i fönstret i cellen. Men de kunde inte såga snabbt för då lät det väldigt mycket. Så de fick såga lite i taget. Men nu dyker ett annat problem upp. Efter han hade sågat ner två galler så hade två klingor han använt. De var helt nerslipade och var nu helt värdelösa. Så nu blir problemet, hur ska vi komma igenom här? Men för att dölja spåren i alla fall, så att vakterna inte skulle se det, så la de skokräm där de väl hade skurit, för då kunde vakterna inte se det. Efter 3 veckor så var de igenom det första gallret, för det var lite tunnare. Nu skulle de bara komma igenom ett tjockare galler. Men där hade de lite mer tur, för metallen i det fönstret, det var lite mjukare metall, så det var mycket lättare att såga igenom. Så efter 3 veckor var de klara, och nu var det dags att fly. Nu var bara problemet att det satt en kamera utanför fängelset. Så när de sätter sin fot utanför fängelset så kommer ju de synas direkt. Och det är ju även 4-5 meter ner till marken. Så Ted han fixar 46 plastpåsar som han då smugglade in i sin cell. Och han började knyta ihop plastpåsarna och tejpade även ihop dem så att det skulle bli som ett rep. Och för att undvika kameran som satt på utsidan så hade han räknat ut en sak. Kameran, den snurrade till vänster och sen snurrade den tillbaka. Och då räknade han ut att han hade 22,5 sekund på sig innan kameran kom tillbaka och riktade sig mot fängelset. Så det var väldigt lite tid de hade på sig. Och hålet de skulle krypa igenom, det var väldigt tajt. Så man var tvungen att slappna av och trycka sig ut. Den 22 januari så skulle de rymma därifrån. Då knöt de fast repet som de hade gjort av plastpåsar. Det knöt de fast på en säng. Och sen slängde de ner det ifrån rutan. Hans cellkamrat var den första som skulle klättra ner och sticka. Och när han var klar så drog Ted upp repet innan kameran vändes om. För annars skulle ju kameran se repet. Sen var det Teds tur att klättra ner. Och när han väl kom ner så var hans kamrat borta. Och nu kommer det svåraste av alltihopa. För det finns supermånga poliser där ute. Och de stannar ofta folk och frågar efter deras ID-kort. För att folk inte ska kunna rymma ifrån fängelset. Plus annan säkerhet. Så han behövde förklä sig för att ingen skulle känna igen honom. Så han tog sönder en tröja han hade på sig. Och gjorde om den till en sorts hatt. Och hade även glasögon på sig som hans kamrat hade glömt. Han gick förbi många poliser. Men det var ingen som stoppade honom. För han kunde några repliker på deras språk. Så han hälsade. Och han log. Och han gick förbi. För hatten som han hade gjort. Den var väldigt ful. Men såg även väldigt dyr ut. Precis som de rika människorna hade på sig. Så därför reagerade inte polisen på samma sätt. Men han började vandra så långt som han kunde. Och kom till slut fram till ett billigt motell. Och när han kom dit där så sa han då till expediten att. Jag har krockat med min bil och jag har min plånbok och allting där. Så jag kan inte betala för hotellet. Skulle jag kunna förlåna din telefon och ringa min fru? För då kan hon skicka mig pengar så jag kan få sova över här i natt. Så han ringde sin fru och frågade om pengar så han kunde sova över där. Men hon var så trött på honom och ville inte ha med honom att göra mer. Så han ringde istället en präst som då hade hans pengar. För när han väl kom ut så skulle prästen ge honom pengarna. För då kunde han skaffa pass och allting sånt och flyga hem igen. Och prästen skulle komma nästa dag. Så det kändes ju väldigt skönt för Ted. Men prästen lurade honom då han visste att han hade rymt. Så nu visste ju poliserna var han var och han åkte fast. Och hans cellkamrat som är rymde åkte fast efter 2 månader. Så Ted fick sitta inne till 2007.
Som jag berättade i en annan video om flykten från Alcatraz så är det ju många som försökt att fly därifrån. Och detta ska ju såklart vara supersäkert. Ingen ska kunna rymma därifrån. Och det finns de som försökt men inte lyckats. Men John Scott var en rånare som hade fått 30 år och hans medhjälpare Parker satt med inne för ett beväpnat rån. Och de två skulle vara de första som rymt ifrån Alcatraz-fängelset. Och när man sitter i fängelset så brukar man få arbeta. Annars får du inga pengar och då kan du inte handla någonting som är i kiosken och så vidare. Så de två blir satta i köket att jobba på Alcatraz. Och i och med ingen hade rymt därifrån så var det inte lika säkert som det blev efteråt. För när de arbetade i köket så kollade vakterna inte alltid till dem, utan vakten kunde gå iväg ibland och vara borta i 10 minuter. Och fönstret inne i köket, det kunde inte synas utav vakttornen. Så de tänkte att där kan vi fly ifrån. Problemet var bara att det var ett 5 cm tjockt galler. Och de visste att detta kommer troligen ta flera år. Men samtidigt visste de att detta är deras bästa sätt för att kunna fly. Och samtidigt så kan de bli flyttade till andra fängelser efter ett år. Det är då för att minska risken för att folk inte ska kunna rymma ifrån fängelset. Så de var ju tvungna att komma på en snabb lösning. Men då fick de väldigt goda nyheter ifrån en annan fånge. Många andra fångar har försökt såga sig ut genom fönstret förut, det som var i köket, men sen har de blivit flyttade till ett annat fängelse. Så det fanns redan jack i det, så det underlättade väldigt mycket. De använde då en tjockare ståltråd som de då sågade med, och de la även vax på det för att det då skulle underlätta. För då lät det inte lika mycket och själva ståltråden, den gled ju mycket lättare. Och vakterna, de var bara väldigt noga med att kolla cellerna. De kollade aldrig köket riktigt. I och med de visste troligen inte om att andra försökt rymma därifrån förut. Men när de väl var igenom så kunde de komma till havet. I förra videon när jag pratade om andra som flytt ifrån Alcatraz så använde de en båt och flytvästar. Men hur gjorde John och Parker för att komma igenom havet? För nu var det december och det var väldigt kallt i havet. Och det fanns även hajar i det vattnet. Men efter några månaders arbete så var de äntligen klara. Så nu var det dags att rymma därifrån. Efter vakten har varit inne hos dem i köket så börjar han gå därifrån. Så nu startar planen. De tar då väck stålpinnarna som de då har sågat sönder. Sen hoppar de ner till marken ifrån fönstret. Och sen börjar de klättra upp för ett stuprör som fanns på väggen. Och i med vakttornet inte kunde se dem så gick det väldigt bra. Och när de väl var uppe på taket så började de springa till andra änden utav taket. För där kunde vakttornen inte heller se dem. Och där har de med sig en 25 meter kabel som de har fixat. Som de då knyter fast. Och sen börjar de klättra ner därifrån. Sen börjar de springa emot havet. Och John, han vrickar sin fot på vägen ner. Men detta skulle inte hindra honom. Nu var de väl vid havet och skulle simma över. Då hade de tagit med sig plasthandskar och de började blåsa upp dem precis som ballonger. Sen knyter de fast dem vid sina fötter för det skulle ju hjälpa dem att kunna flyta. För det är väldigt stor chans att de får kramp i sina ben i och med det är så kallt. Så då fanns det mindre chans för dem att drunkna. Och själva flykten, det tog bara 7 minuter från och med att de hoppade ner och började simma ut. Och efter 10 minuter så märker vakterna att några är borta. Och då går alarmet. Så de börjar leta överallt. Och de kallar även till poliserna så de ska ha koll på gatorna. Och väl vid vattnet så är det ju väldigt svårt att simma. I och med vågorna är så starka så det var inte lätt. Och John vrickade ju även sin fot så det gjorde allting mycket svårare för honom. Men till slut så tog han tag i en sten som var 300 meter utifrån Alcatraz. Och då såg vakterna honom
och de skulle skjuta han. Men de såg att han var skadad, så de sköt inte honom. Utan de tänkte, okej, vi åker ut med båten och hämtar han. Men när de väl kom dit så var han borta. Så de visste inte om han hade drunknat eller om han hade hunnit simma iväg. Men han var bara lite längre bort vid några andra stenar som då var vid en bro. Så det var ju inte så långt ifrån fängelset. Och det hade tagit honom 2 timmar att ta sig dit. Och nu var han så sjuk i och med havet var så kallt. Så han hade fått lunginflammation. Så han var på väg att dö på grund av kylan. Men efter någon timme så hittade de honom med båten. Så han åkte ju i fängelset igen. Och hans vän blev också tagen. Han började då flyta ut i havet på grund av vågorna. Så detta blev en misslyckad kupp.